Jag tycker verkligen att många borde engagera sig och bli kontaktperson. Just för att det är en hyfsat enkel insats för mig, alltså som person, den som är kontaktperson. Men sen att det gör så otroligt mycket, tror jag, för den som får en kontaktperson. Som kontaktperson så innebär det ju att vara ett stöd i vardagen för personen som har fått kontaktperson. Och det vi gör när vi ses, det är gå och fika, hitta på aktiviteter som vi båda tycker om. Till exempel gå på bio, gå på museum, äta middag, kolla affärer, promenera. Jag tycker att det är viktigt att engagera sig i samhällsfrågor och även göra det på nära håll. Jag tänker att det är lätt att få en bild av samhällsproblem när man bara tittar på media eller hör rykten. Och vara kontaktperson är en stor insats, men med ganska små medel.